Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Wireless at Home. Och idag så ska vi prata om en produkt som heter eSIM 022. Och vi har även med oss en ny version av vårt lilla värmestyrningspaket. Och med mig har jag som vanligt Ronny. Och vi tänkte börja med det här eSIM 022. Kan du berätta, Ronny, vad är eSIM 022 för någonting? Det är ett larm. Och med den så kan du ju styra då larmet via sms, i och med att den är en GSM-baserad enhet. Den här alltså? Ja, precis. Och du kan ju även lägga till ett backup-batteri här på 9 volt. Jag förmodar att det är det här gröna. Precis, det är det gröna som du sätter under själva kortet på i kapslingen där under. Man får pilla upp det lite försiktigt så att det inte går sönder. Och då har du en liten hållare där som du kan trycka i batteriet. Då. Med det här så kan du även lägga till ifall du vill ha en rörelsesensor eller en magnetkontakt. Eftersom man kunde ju använda den som ett larm. Och sen har jag för mig att man kan använda temperatursensor till det här också. Det kan man också göra, självklart. Okay. Du kan använda vilka temperaturgivare som du vill ha som tillbehör. Så att säga. Så du kan använda vilken av de som finns där på vår webbshop, så att säga. Okay. Ja. Och den här inbyggda antenn, så då bör man ju tänka på att sätter man upp den här så då kan man förvänta sig ungefär samma täckning som man har på en mobiltelefon inomhus. Så vill man testa, funkar det med en smartphone till exempel och skicka sms, så kommer det sannolikt funka med den här också. Mm. Jag gillar den här eSIM 022 för att jag tycker att den funkar. Den är snygg och diskret när man sätter den på väggen, och sen har den möjlighet att plocka ut kablarna på baksidan. Så det gör att man kan verkligen göra en diskret installation. Det gillar jag med den här produkten. Mm. Nästa sak på bordet då, ett värmestyrningspaket Small. Det har vi pratat om i förra gången när vi körde pilotavsnitt av Wireless at Home. Och nu har vi den med oss igen. Varför det? Det är en produkt som har sålt väldigt bra sen vi har lanserat den. Så att säga här i december var det som vi lanserade den. Det har gått väldigt bra. Vi har sålt ett par stycken i alla fall. Fått bra respons från folk som har handlat de här också. Att det är en enkel och smidig produkt. Ja. Ja, den här kan du ju styra ytterbelysningen. Du kan styra bastun om du så känner för det också. Och nytt är ju att det sitter ju även också en eSIM 022 inuti kapslingen då. Precis, förutsatt en eSIM Basic. Precis, där inne då. Exakt. Mm. Så att det är en nyare varianten av eSIM Basic. Du har även ett relä som sitter här i också. Som du kan bryta om det är så. Och enkelt här också det att du lägger in de användare som du vill ha in i det här systemet, så att säga. Så du kan ha två användare på det här också. Men det är lite samma som vi körde på den förra produkten också. Man kan beställa den direkt. Vi levererar den med Telia kontantkort och det är två användare. Precis. Som är inlagda från början. Och det enda man behöver göra, eller ja, det man egentligen inte får göra men ens elektriker får göra, det är ju att koppla reläet då till det som ska styras. Precis. Jag håller helt med dig. Det kan inte vara... Ja, om man vill ha lite mer säkerhet så skulle jag rekommendera en elektriker eller en behörig och installera det, så man får man ska vara uppe där och skruva. Ja, nej, det får man ju inte göra. Nej, precis. Så är det. Men vad bra. Då kan man ju då alltså få värmestyrningspaketet med batteribackup, och det är ju säkert många som tycker att det är värdefullt att veta, för då kan man faktiskt få ett meddelande om strömmen går till exempel. Så det kan ju vara bra. Man har till exempel ett kylskåp på landet eller någonting sånt fullt med råvaror helt enkelt, och ett smältande kylskåp eller smältande frys, det är inte särskilt kul. Det luktar illa och det kan bli ganska stora fuktskador av det, så är det med det. Men vad bra, då finns det alltså eSIM 022 och eSIM 022 i form av ett värmestyrningspaket. Men vad ligger de här, vad kostar de här i pengar då ungefär? Den här ligger på 995 då, ink moms, och värmestyrningspaketet ligger på 1395. 1395 inklusive moms, då minns vi samma i alla fall. Precis, exakt. Just det, en sak till också. När ni väl beställer era kontantkort eller köper ett kontantkort direkt från någon återförsäljare, kanske till exempel Pressbyrån eller så får ni tänka på att 3 funkar inte med kontantkort på eSIM 022, i och med att
Tre ligger ju på 3G-nätet idag på sina kontantkort. Precis, de har ingen GSM-nät. Precis, utan det är Telenor, Telia eller Tele2 som gäller. Så ja. Att ni är medvetna om det också. Bra tips där. Okej, det var allt från Wireless at Home idag. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Hej då. Hej då.